kommer Jessica Granqvist från Stockholm Exergi upp och ska snacka om hur ni jämnar ut effekttopparna. Ja, jag tänkte prata lite kort om Stockholm Exergis fjärrvärmenät. Och sen glida in på hur vi arbetar med produktionsplanering och systemoptimering. Men framförallt tänkte jag prata om vårt digitala verktyg, effektstyrning. Och vi har ju över 30 produktionsenheter med en total kapacitet på nästan 5000 megawatt. Varav 4000 megawatt värme, 340 megawatt kyla och 630 megawatt el. Och ja, fjärrvärmenäten är indelade i två stora nät som ni ser här. Vi har nordvästra nätet som sträcker sig från Hässelby upp till Brista. Och sitt i södra nätet då, som sträcker sig från centrala Stockholm ner till Farsta. Och storleken på näten gör oss mer flexibla och effektiva då vi kan välja att producera värme från de mest kostnadseffektiva anläggningarna. Och samtidigt blir vi också mindre känsliga för störningar i och med storleken och flexibiliteten i vårt system. Vi arbetar ständigt med att optimera produktionsmixen i hela systemet, vilket innebär att vi planerar hur anläggningarna ska köras utifrån vad som är mest kostnadseffektivt. Och samtidigt måste vi såklart se till att upprätthålla leveranskvaliteten, vilket alltid är prio ett. Så i produktionsplaneringen behöver vi alltid ta hänsyn till faktorer såsom väder, lastvariationer, elpris och tillgänglighet i våra anläggningar. Och det är tillgängligheten i våra anläggningar då som säger om en anläggning är driftklar eller inte. Annars får vi inte köra den. Men ja, förutom våra anläggningar så har vi också vårt digitala verktyg som möjliggör nedstyrning av kundlasten då i vissa situationer. Och det används då i två olika syften. Värmefördelning som vi använder vid brist och effektutjämning som vi använder för att jämna ut dagliga variationer i efterfrågan. Så lite bakgrund då. Under 2019 rullade vi ut gateways till majoriteten av våra kunder. Och en gateway är ju då en enhet som möjliggör styrning och kommunikation med fjärrvärmecentralerna. Och det är också den teknik som möjliggör värmefördelning, men det öppnar också upp för andra användningsområden. Och parallellt med detta så påbörjades mjukvaruutvecklingen av vår digitala lösning. Så värmefördelning är den del av vår digitala lösning som möjliggör nedstyrning av kundlasten vid en bristsituation. Det är något vi gör på alla våra kunder som är uppkopplade då. Och det gör vi då genom att sänka effektförbrukningen till radiatorkretsen under den tid som vi har brist. Och på det sättet så kan vi säkra varmvattenleveransen till alla och se till att vi hanterar bristen och upprätthåller leveranskvaliteten. Så vid en brist aktiveras värmefördelning från det centrala kontrollrummet. Och där är fjärrvärmecentralerna aggregerade sedan innan då, i så kallade kluster utifrån deras geografiska position och de distributionsbegränsningar vi har i nätet. Och ja, en brist kan ju uppstå antingen liksom akut eller vara förutsägbar. Men en akut brist kan till exempel uppstå om vi får kallare väder än förväntat eller om vi får ett plötsligt bortfall av produktion. Och inte har någon extra produktion att starta för att hantera underskottet. Och utan värmefördelning så hade ju då kunderna längst ut på nätet fått ta all störning med en sån här brist. Och riskerat att bli helt utan värme. Men med värmefördelning kan vi då istället sprida ut risken på ett stort antal kunder. Och se till att vi upprätthåller vår leveranskvalitet. Ett annat användningsområde som gatewayen möjliggör är effektutjämning. Och effektutjämning är en del av vår digitala lösning som syftar till att jämna ut effekttoppar i konsumtionen. Det planeras in på samma sätt av produktionsledningen. På samma sätt har vi aggregerat fjärrvärmecentralerna då i kluster. För det är liksom den aggregerade mängden som gör skillnad på nätnivå. Vi har ju en varierande konsumtion som uppstår vanligtvis på grund av en ökad varmvattenförbrukning. Till exempel så har vi ofta en morgontopp som uppstår när många av oss går upp och duschar. Och under den perioden så behöver vi vanligtvis anpassa produktionen efter konsumtionen genom att antingen öka befintlig produktion eller starta fler anläggningar. Men med effektutjämning kan vi istället anpassa konsumtionen genom att då sänka effektförbrukningen till radiatorerna under de här timmarna med hög efterfrågan. Och på så sätt kan vi också optimera vår produktion och distribution.
byggnadernas värmetröghet gör att de fungerar som ett energilager, vilket gör att aggregerat sett kan de ses som en virtuell ackumulator. Och det bidrar ju då till att vi till exempel slipper starta spetspannor under korta efterfrågetoppar. Och vi kan också öka den elproduktionen i våra kraftvärmeverk. Något som också underlättar för Stockholms redan är ansträngda eleffektsituation. Effektutjämning är inget vi gör på alla våra kunder, utan det gör vi endast på kunder som har avtal om värmeoptimering. Och värmeoptimering är ju då en tjänst som möjliggör övervakning av inomhusklimatet och även en möjlighet för kunden att ställa in en önskad inomhustemperatur. Och dessutom får kunden som signar upp sig då 5% rabatt på effektavgiften. Så på det sättet delar vi nyttan med kund. De får möjlighet att effektivisera och optimera sitt värmesystem. Och vi får möjlighet att effektutjämna på dem, vilket bidrar till att vi också kan optimera vårt fjärrvärmesystem. All typ av energieffektivisering är ju något vi behöver göra för klimatet. Och där är effektutjämning och värmeoptimering en del av det. De tre verktyg jag har pratat om idag, värmefördelning, effektutjämning och värmeoptimering, är exempel på hur Stockholm Exergi bidrar i arbetet mot att nå Sveriges klimatmål. I det moderna fjärrvärmesystemet så är digitalisering en nödvändighet. Och det har ju stor betydelse för stadens fortsatta tillväxt och hållbara utveckling. Så att för att få ut det mesta av den digitala utvecklingen och enskilda klimatåtgärder så behöver man liksom koppla samman system och information. Och det är också därför vi erbjuder vår digitala lösning till andra fjärrvärmebolag. Så ja, med hjälp av det jag pratat om idag så hjälper vi fastighetsägare att optimera, balansera och kontrollera sina fastigheter. Vi har också möjlighet att hantera en bristsituation utan att behöva investera i extra produktionskapacitet och ta upp dyrbar mark som kan användas till annat. Och sen har vi också möjlighet att jämna ut variationer i lasten, vilket minimerar nyttjandet av fossila bränslen och maximerar den lokala elproduktionen. Och det var allt jag hade tänkt säga. Ja. Tack snälla Jessica. Alltså det här ökar ju medborgarinteraktionen också. Alla en kund och fjärrvärme. Ja, kul. Är det någon som har en fråga till Jessica? Ja. Tack för presentationen. Jag skulle fråga, hur ofta använder ni effektfördelning? Vi har bara hittills använt det en gång skarpt. Okej. Mårten? Det här verktyget ni har utvecklat, ja. Om vi skulle använda det för fjärrvärmesystem i Kina till exempel, skulle det vara tillgängligt? Det tror jag nog. Ja, tycker vi det connectar lite senare. Ja. Bra. Ja, men okej. Tusen tack Jessica. Tack.